Hej alla sexiga gamlingar Riks och välkommen tillbaka till en helt ny video med mig, Svens Drama. Idag är vi inne på Panda Skins, vi har 1000 euro att spela för. Vill du spela på sidan, klicka då på partner i vänstra hörnet. Skriv in min promokod Drama, klicka på plusset. Sen efter det ni har gjort det så kan du gå in på bonuses, klicka på promo skins. Här kan ni skriva in de här två koderna för att få extra gratis grejer på sidan. Så nu har jag skrivit in en kod, klickar OK, väljer en utav rutorna och bam, så får jag Killing Floor 2. Man kan få massa andra grejer. Du kan få XP på sidan, äpplen på sidan och även gratis cases. Så se till att använda koderna innan här i videon. Okej, boys, så att sidan har fått in lite nya cases. Den här heter Smart Beaver. Den kostar 111 euro. Så jag tänker så här, vi smasher in den och ser vad vi kan få. Det finns riktigt sexiga knivar i den här lådan och det verkar som att vi faktiskt får... Antingen får vi Akon eller så får vi 5-7. Och det lutar faktiskt på 5-7, va? Angry Mob. Hur mycket kostar den? Den är i alla fall röd, vilket innebär, oh my god, 3,8. Oh fy fan, vad minus. Shit. Okej, så det här är även en case de har lagt till. Wise Owl. Och det är procenten att få en kniv är 15%. Så jag tänker så här, vi kör 3 stycken, vilket innebär 15, 30, 45. 45% att få en kniv. Fy fan vad dyra de här lådorna var. 50 euro per case. Så vi öppnar 3 stycken, så 150. Och snälla... Okej, tack. Jag tror vi får kniven. Nej, nej, nej. Oh my god, jag ber dig. Jag ber dig, stanna på kniven. Jag ber dig, tack. Oh my god. Okej, vi gick minus. Vi gick minus. Men vi fick en kniv. Vi kunde ta en fet jävla L. Men vi lyckades klara den. Så vi säljer de två och kör en upgrade på kniven sen. Okej, boys. Nu kör vi lite panda case. 100 euro kostar den här. Let's fucking go. Vi har faktiskt torskat ganska mycket cash det senaste, så vi får helt enkelt hoppas att vi får någonting riktigt sexigt i den här casen här. En masterpiece eller en stiletto knife. Det verkar som att stiletto knifen är ett faktum, eller blir det akorn? Det blir stiletto. 106 euro, vilket innebär att vi faktiskt gick lite profit på den där lådan. Men vi är långt ifrån vart vi börjar ifrån. Vi har även en kniv för 100 i vårt inventory, så att vi inte är riktigt helt back. Men efter den där casen, oh my god, en fucking AK-47, holy... Nej, oh my god, jag tror vi fick glovesen. Okej, hur mycket är de? Snälla, snälla, vad mycket, vad dyra, vad dyra, vad dyra. Oh, 141, let's fucking go. Den här jävla casen levererar alltså. Vi sparar den och går vidare till upgrade. Okej, boys, nu är vi inne på upgraden här, eller skin dice som de kallar det. Vi kommer köra kniven och vi kommer köra 5000 eller över. Så att siffrorna rullar och du ska få 5000 och över och det verkar inte som att vi tar... Ja, okej, vi torskar den, vi torskar den. Vi kommer köra glovesen till en Terra Knife Knight. Vi kommer köra 5000 och över. Snälla panda, tack! Oh my god, boss. Riktigt jävla bossigt. Så just nu har vi en Terra Knife Knight Stripe. Så tack gode gud att vi... lyckades ta den där. Så att vi går vidare tillbaks till casen. Okej, boys, vi kommer testa den här återigen. Smart Beaver, 111 euro. Förra gången torskade vi på den och vi fick riktigt dåliga items, men jag hoppas att vi kan toucha en kniv den här gången. Den rullar, det verkar som att The Traitor, den får vi den? Nej, fuck, vi får en AVP-kortisera mannen. Nej, vi fick Traitor. Är den dyr? Den är nog dyr. Jag tror den är dyr faktiskt. Lite cash. 94, det är bra. Inte money back dock, men vi gick lite minus. Vi gör så att vi säljer den och kör en till. Alltså jag tror på den här, Det är, fan, det finns massa knivar i den här. Kom igen då, Smart Beaver, din lilla rackare. Kom igen då, knivish. Kom igen, Wildfire hade suttit fint. Ooh, det där är riktigt torsk alltså. Och famasen, vad kostar den? Ja, vi fick inte ens 0,38. Okej, boys, vi går över till lite high tier cases här. Firehorse, 166 euro. Kom igen nu, Firehorsey. Let's fucking go. Alltså, snälla. Vi har osnälla flippis. Åh, kolla flippen. Lore, snälla stanna på flippen. Ja, snälla. Nej! Oh my god, vad nära. Fuck. Ja, vi fick AVP i alla fall. 140 euro. Alltså, helt ok. Vi gick back någon 20 euro ungefär. Men vi slänger iväg en till. Och det verkar som att vi får en äcklig fucking AK-47. Nej. Navajana fick vi. Kom igen. Vad är den? Den är 100. Ja, 88. Fy fan. Vi sparar den och kör upgrade. Okej, boys. Vi kommer köra Snakebite. 277 euro. All in or nothing. Let's fucking go.
Oh my god, 277 euro, kom igen, langa någonting sjukt, oh my god, garniren, oh my god, snälla, lite till, nej, lite till, nej, oh, fy fan, så nära AVP'n, oh, okej, okay, vi får stiletto knife dock, 300 och casen kostade 277, vilket innebär att vi är profit, men den där AVP garniren hade suttit så fucking nice, vi kommer köra en back to back, vi kommer köra en till, så jag bara hoppas att vi kan langa in en fet jävla dealer eller någonting sjukt, oh, den där slåten hade suttit fint. Okej, okay, okej, okay. Lite till. Flip knife slåter vet jag är värd mycket. Okej, okay, den tar vi faktiskt. Den tar vi. Hur mycket är den? 319. Också jävligt bra. Också jävligt bra. Boys, vi gör så här. Vi går över till upgraden och ser vad vi kan göra på den istället. Okej, okay, boys. Just nu sitter vi uppe på upgraden här. Skin dice. Just nu har vi flip slåter. Vi har Navaja knife stained och Talon knife night stripe. Med en totalsumma på ungefär snitt så där. Vad fan blir det? 3, 4, 5, 6, 7. $700 ish. Så vi ligger fortfarande back, så jag tänker vi ska ändra på det just nu. Vi kommer köra Navaja knife och köra 5000 och under. Let's go, kom igen. Första liten upgrade. Oh, snyggt, den tar vi, den tar vi. Så just nu har vi en StatTrak Falchion knife. Den kommer vi köra en 5000 och uppåt. Kom igen nu, kom igen nu, kom igen nu, kom igen nu, kom igen, kom igen. Ja! Oh! Så jävla nära. Okej, okay. Boys, just nu ligger vi på 300, så 3, 4, 5, 6, 7, 8, ungefär $800-900. Vilket innebär att vi faktiskt snart är plus. Så vi kommer göra en sjuk jävla upgrade just nu. Vi kommer köra flip knife och talon knife. Åh fy fan, åh fy fan, åh fy fan, åh fy fan. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Fucking grids, we fucking did it. Oh my fucking god. Si, fy fan. Oh my god, okej, okay, boys, 1000. Vad fan blir det, 3, 4 5. Ja, ah, boys, ungefär $550 fucking profit, boys and grills. Tack så fan för att ni har kollat på videon. Glöm inte av att använda mina koder på bonuses, promo skins. Använd två koder. Sen gå in på partner, skriv in min promokod drama, så får du lite sexiga fucking cases. Så boys, tack för att ni har kollat. Ha det fint. Tjoo.